har inte Ryssland hanterat. Så då får ryssarna skylla sig själva alltså? Att nej, de får ett svar med ingen terrorism är acceptabel ur någon synpunkt någonsin. Men kan de själva ha åstadkommit det genom att inte ha tagit tillvara sin muslimska befolkning? Ja, men det, alltså alla bär ju ansvar för den typen av integration eller internationell politik som de för. Men ingen terrorism är ju någonsin motiverad.